Jack Green, han är på rätt sida. Jack Green, 1-0 Boden. Jack Green. Ja, i den 18 minuten så tar han tillvara på läget. Just nummer 19, Jack Green. Precis Johnson till Downfield som har varit pigga på vänsterkanten. Downfield, Billy Clemens finns där inne, får bollen där också. Rift ner och vi straff. Ville Klembons ålar en straff. Jag tror att det är Andreas Grimstad där som blir lite för Agri Klembons som tar hand om den här straffen. Ville Klembons mot Rickard Nordlund. Han gör inget misstag och 2-0 till Boden efter 59 spelade minuter. Ville Klembons. 35:e matchminuten. Harry Kane gav ju England ledningen. Tidigt i den första, men här är det EMC från Ville Klemens. Till Max Vorell. Friläge då. Max Vorell. Max Vorell. 3-0 Boden. Han rundar målvakten av Peter Westerlund och gör 3-0. Max Vorell. Downfield. Downfield. Till Vorell som är rätt sida och vi har 4-0 till Boden. Max Vorell.